Ja, hej Johan. Hej. Kul att få komma ut i din skog. Ja, tack för att du ville komma. Ja, vi ska titta på hur man räddar en tallplantering här. Ja. Det här området berättar du att du har avverkat, eller var Gudrun som avverkade den. Mm. Och du har kämpat med plantering och med vilt framförallt. Precis. Precis. Innan du kom på att du kunde skydda tallarna med dina plåtbitar. Mm. Mm. För att, ja. Ja, det är väldigt hårt betestryck här. Massor med älg och klövvilt. Mm. Och vi har varit rätt så förstörda hela familjen. För vi var ute varenda höst och försökte att skydda dem. Mm. Det blev bonsai-trä utav dem. De blev alltså väldigt, väldigt små. När man går runt här och tittar på träden, vi ska se några bilder sen. Men så kan man ju se vart de har stått och stampat och det har inte kommit någon vart. Precis. Men sen kom du på den här idén med plåtbitarna. Ja. Hur länge sedan då? 5-6 år sedan som jag började och titta på den här idén. Och det var väl egentligen så att jag var så frustrerad så jag hade funderingarna på att hänga in min plantering här. Men så gillar jag att jaga och gillar att röra mig i skog och mark och tycker det är trevligt att andra kan röra sig i skog och mark. Mm. Så det var egentligen aldrig något riktigt alternativ. Mm. Men så kom jag på det att om jag kunde skydda toppen på tallen, då borde den klara sig. Ja. Så jag var faktiskt precis här ute och stannade med bilen på vägen och gick ut och tänkte, men det måste ju vara en kanonidé. Ja. Så att åkte jag hem till verkstaden och började fila på detta och tog ett patent på det då. Ja, vi har gått runt och tittat här och nu är det några som har kommit förbi älgbetens höjd och sitter där på plåtbiten och sitter kvar. Du ska samla in dem när alla är färdiga sen. Mm. Men du kan visa hur du gör när du sätter på den här. Enkelt, och viker skyddet lite i förväg. Ja. Det brukar jag göra så att jag plockar upp skyddet ur hållaren. Viker det medan jag tittar var jag ska montera det. Okay. Sen sätter jag på det och drar det upp och så jag får med barren. Okay. Och så enkelt är det. Ja, och då sitter den sådär precis i ändå. Precis. Och det är inte så känsligt. Jag har märkt att det spelar inte så stor roll om den sitter lite längre ner eller lite längre upp. Det har ingen betydelse. Det påverkar inte tillväxten på något vis på toppen. Nej. Och det förändrar inte betesfrekvensen på något sätt oavsett. Då. Men är det visuellt? Är det att älgen eller viltet ser det? Eller att de inte tycker om att bita det? Som jag uppfattat det hela så är det framförallt det visuella. Ja, okay. Det sitter någonting som inte är aptitligt helt enkelt. Och en vit färg har jag förstått utav folk som är väldigt kunniga i branschen att det är det som gör att de skyggar. Mm. Och sen syns det vita också väldigt bra. Mm. Och det är ju det man vill gärna se var man har de här tallarna som man vill skydda då. Då är det lätt att hitta och så vidare. Mm. Ja, nej, men det är väldigt påtagligt för det syns varje alla träd som har haft det här, de har ju kvar sitt toppskott. Precis. Och så har du flyttat upp det nu efter. Jajamän. Att skotten är förvedade och hårda och då kommer de här och blir vetade på många av träden. Precis. Men de klarar sig ändå. Precis. Och det syns tydligt, jag ska lägga upp någon bild på det också tänkte jag om. Ja. Man ser hur de är betade och när skottet klarar så att tallen växer och får en rak stam. Mm. Ja, och när du kommer på hösten då ser det ut så här helt enkelt. Ja. Och då flyttar jag upp dem. Ja. Och hur tidigt på hösten kan du göra det här när det är skotten tillräckligt? De flyttar 1 augusti. Okej, det är och så vi har sett det att de växer ungefär så pass efter midsommar. Ja. Så att man kan börja väldigt tidigt. Och som sagt, de har stor fördel är ju att man kan flytta dem. Det spelar ingen roll vilket väder det är. Nej. Det kan regna och blåsa och vara frost och så vidare. Ja. Man bestämmer själv sin tid. Här har vi en tall som har växt ur betesriskhöjden i princip. Den kan bli avbruten möjligtvis, men det är ingen älgmule som når upp till toppen där riktigt. Och den har jag valt att skydda högre och det har mest varit för att jag fortfarande håller på och jobbar med och lär mig om det här. Ja, och där sitter plåtbiten kvar sedan i fjol. Och det syns att den växer inte fast. Nej, den släpper den. Men det här samlar du in sen då när du plockar ner den. Så tanken är att när alla har nått samma höjd här, och det är denna höjden, då kommer jag plocka ner alla samtidigt. Och det är bara för att det ska bli en effektiv logistik och inte hela hanteringen. Den här tallen här är ett ganska bra exempel på hur det ser ut många ställen. Alltså här har du på något sätt så är det ju att äta kakan och ha den kvar kan jag tycka. Så här börjar jag skydda med skydd. Mm. Och då ser man att här har det skjutit fart och man har fått upp tallen och ändå en väldigt bra grovlek på stammen. En bra tillväxt. Ja. Och sen har älgen fått en massa bete för älgen har i princip tuktat den här hållit efter. Den har klippt alla sidoskott hela vägen upp här. Varenda år. Nästan. Och kommer att fortsätta här. Jag förväntar ju mig att
han kommer hit eller hon kommer hit igen och betar här. Ja. Det är gott om foder. Det finns mycket foder som helst överallt. Så att min förhoppning är att de inte kommer att bryta ner. Ja. Den här. Ja. Ja, så här ser de alltså ut. En liten plåtbit. Plåtprofil. Den väger 6 gram. Kostar ungefär 2 kronor per styck. 4000 kronor för att sätta upp 2000 stycken. Man böjer till de här lite rätt så. Innan. Och så trär man på det på stammen och knipsar åt det. Enkelt. Jag tänkte jag skulle testa det här själv och se hur det funkar att sätta på de här skydden. Jag har en liten kassett som jag hänger i bältet där det finns, jag tror det är 70 stycken eller något sånt där. Hänger fast den här. Här finns en tallföryngring med tallar som är självsådda, tror jag. Markberett, självsådd. Och här ser man att det är ganska mycket som är betat, men årets skott är ännu inte betade. Så det är helt klart rätt tid att sätta dit de här. Så kan man tydligen forma till dem. Sen sätter man på stammen, drar den uppåt så här och klämmer fast den. Så. Här igen. Så tar vi nästa. Det såg fin ut. Räddar vi. Är inte jag speciellt van att applicera radon här. Det gick ju ganska snabbt. Det var ett ganska trevligt arbete att knäppa fast de här. Och man lärde sig rätt så enkelt hur man bär sig åt för att klämma åt med plåtklämman. Och Johan som har tagit fram de här säger att han har räknat att han har fått ut 400 stycken på en dag. Eller på en timme tror jag han sa till och med som mest. Men 200 tyckte att man kunde använda som riktmärke. Och ganska trevligt jobb, lättsamt. Trevligt att gå runt och se på plantorna och leta efter. Det blir lite plantinventering samtidigt. Spännande att se nästa år. Men nästa år ska jag åka tillbaka hit efter vintern och se hur det ser ut. Och sen efter sommar så får vi se om det funkar. Hej så länge!